Klockan är två minuter över tolv och Atlas Copco har precis kommit med sin rapport. Uffe Pettersson, analytiker på Dagens Industri, du är med oss här idag och kikar lite närmare på siffrorna under de här två minuterna. Yes. De flesta, allt kommer in under förväntan ser det ut som va? Ja det kan man säga. Orderingången, lite, några hundra miljoner kronor sämre än förväntat. Försäljningen sämre än förväntat och resultatet, 400-500 miljoner kronor sämre än förväntat, det är 4-5 procent. Eftersom de redovisade en vinst på över 10 miljarder motsvarande kvartal förra året så är det en 7% lägre vinst nu än vad det var tidigare. det var inte något som marknaden hade räknat med utan den tappar en 3% ungefär. Vad jag ser nu, det kanske, ja, det ligger där ungefär. Ja, aktien handlades upp precis innan rapporten men faller nu alltså. Ja, det är, och anledningen till att det inte blir mer än 3% är nog att aktien faktiskt har tappat, den har gått ner sex dagar i rad. Den fick en rejäl smäll när den här holländska chiptillverkaren ASML kom med sin rapport och sen dess har den fortsatt ner lite grann varje dag egentligen. Och det gör väl att fallet lindras till 3%. Annars skulle det kunna varit 5, 6, 7, 8% på en sån här rapport. När q 2 kom in i juli så föll Atlas 5,2%. det var också orderingången som kom ja, in lägre. Ja, orderingången. Och det som skiljer den här rapporten från halvårsrapporten är att man faktiskt sänker förväntningarna om framtiden. Tidigare så trodde man på en oförändrad efterfrågan. Nu säger man på en minskad efterfrågan. Så det är tydligt att konjunkturen framförallt inom industrin håller på att försvagas. Och sen något som även slår mot svensk industri nu är valutaeffekterna. Den starkare kronan gör det livet lite jobbigare för verkstadsindustrin. Det här kvartalet så redovisar man en valuta förlust eller en negativ valutaeffekt på en halv miljard ungefär. Senast hade man faktiskt en positiv valutaeffekt på ett par hundra miljoner kronor. Och det där kommer ju inte liksom, ta tag innan det där eh, ebbar ut, utan det kommer vara valuta mot vind kommande kvartal också. Så ja, det är eh, lite dystrare tider i, i svensk verkstadsindustri får man säga, detta kvartal jämfört med tidigare kvartal. Ska jag nämna det kanske då justerat ebitda kom in på 9,4 miljoner kronor och där var förväntningarna 9, nästan 9,8 då och omsättningen kom in på 43 miljarder kronor, ska jag nämnt, naturligtvis säga. Ja precis, det, det, det stämmer. Och det är ju eh, fortsatt ett, förstås ett väldigt, väldigt lönsamt företag med rörelsemarginal väl över 20%. Procent. Men likväl, eh, marknaden har varit van vid ännu bättre siffror, och framförallt den här framtidsutsikten, att det tar emot lite grann. Eh, nu har jag inte riktigt hunnit se i detaljerna vilka delar som tar emot mest, men vi kanske får återkomma till det vid något senare tillfälle. Mm. Du, för, varför är Atlas det viktigaste verkstadsbolaget på Stockholmsbörsen? Vi har gjort, eller vår kollega Micke Wilenius gjorde en sån där körning för ett litet tag sen det visade sig att Atlas Copco är den som på rapportdagen påverkar börsen mest. Och det beror helt enkelt på att det är det största verkstadsbolaget. Ett tag var det till och med Stockholmsbörsens största bolag men har passerats av Investor men det är ändå 850 miljarder i börsvärde. Det är klart större än Sandvik och Volvo och de andra. Och sen har vi ju en dubbel effekt också eftersom Investor äger atlas aktie för 150 miljarder kronor så betyder det att i en sån dag som det här kommer även Investor-aktien påverkas negativt eftersom, och det gör den, Investor tappar en, en halv procent ungefär. Så påverkan på index blir stort. Nu är det inte jättemycket men vi gick ändå på index från en upp 0,3 procent ungefär ner till 0,2 och nu tycks det vända upp så nu står vi på plus minus noll ungefär. Vi har ju sett en rad andra verkstadsbolag rapportera. Mm. Hur står sig Atlas mot dem? Jag tycker de faller in i, i den ram vi har sett från verkstadsbolagen. Sandvik som presenterade, redan har presenterat sina siffror, var också svag gång. och lite lägre vinsten än förväntat. ABB slog för vissa förväntningarna men de, de gynnas då av energi energiefterfrågan fortsatt men annars många delar var även lite svagare i, i ABB. Så det, det är inte så att Atlas sticker ut i något hänseende, det har de ändå lyckats göra tidigare kvartal. de har haft, Det var de som kanske som hade längst positiv orderingång av de här stora bolagen men nu, nu tappar det. De här lite dystra siffrorna då, vad säger det om konjunkturen i stort? Det säger att, vi, att industrin är väldigt försiktig. Är, är väljer att avvakta med stora investeringar och då en underleverantör som Atlas Copco pressas av det där. Och vi har ju fått svaga inköpschefsindex som är en god, ska vi säga, temperaturmätare på konjunkturen ett tag nu. Verkstadsbolagens vinst har hållit uppe väldigt oväntat väl får man säga med tanke på de svaga konjunkturutsikter vi har haft men nu kommer då även resultatminskningarna i verkstadsindustrin. Och det är så att säga jobbigt i Europa framförallt och och inte minst Kina och det har att göra med mycket bilindustri. Nu är ju liksom Atlas Copco är ett väldigt brett bolag men de har ju en ganska betydande verksamhet som ska gå in i fordonsindustrin och även bygg och anläggningsindustrin som är svaga marknader generellt. Mm. Atlas har ju haft ett förvärvsintensivt år mm. minst sagt. Har det någon påverkan på resultatet? Kan man se någonting där redan? Nej, det har säkert haft en positiv påverkan. De brukar inte särskilja det och anledningen är att de gör väldigt många förvärv men också ganska små förvärv. Det är ofta distributörer i olika länder och det är mycket servicebolag och Atlas har mer än de andra verkstadsbolagen blivit ett, ett slags servicebolag med 30% av omsättningen är service och eftermarknad och det är nog det som ligger bakom att de har så höga marginaler också. Så det är, men man, de har nog en positiv effekt av det där men den är inte till stor för att räta upp siffrorna idag då. Atlas är ju högt värderat. Mm. får man säga, det är Ja P 30 ungefär alltså 30 gånger årsvinsten. Det är, vi brukar säga att fullverkstad, det är ett, kanske ett dumt ord att använda, då ligger man på P 10 10 12 och sen finns det finverkstad på runt 20 gånger vinsten i värdering och sen så har vi då Atlas som är en klass för sig har varit på 25-30 gånger vinsten. Så det är högt värderat. Och eh, om, om, om det här är en trend som består då med liksom lite lägre marginal och svaga utsikter så finns det ju fortsatt fallhöjd i, i den här aktien även om den tappar idag och tappat de sista sex dagarna. Mm. Och vad står den i nu? Nu står den i 178 kronor så den är inte på dagslägsta men den är ner eh, drygt en procent, så det, blir, det, blir, det var värre när, precis när rapporten kom. Men som sagt var, det har bara gått åtta minuter sedan rapporten eh, och eh, det ska vara eh, sådana här eh, bolagskonferens med marknaden och sådär, så vi får se vad som händer. Och mycket tror jag kommer att hända under eftermiddagen när amerikanerna vaknat till liv och ska titta på de här rapporterna. Mm, vi följer naturligtvis utvecklingen på di.se och här i, i Börskoll klockan 14.00. Missa inte det. Tack Uffe! Tack ska du ha.